Vad här på kvart? Det här hade varit krig. Krig. Här hade varit krig. Tror det, varför att det ligger en död stuvär? Chatten shitter. Chatten är inte, han dog, de dog för länge sedan. Ja. Vi måste hitta en utgång. De har lagt en full clear på riktigt alltså. Steps! Bredvid mig in i taget alltså. Hello baby, how you doing? You want some food? Victor, vad fan? Tvåshotta grabben. Jävlar vad lång tid. Jävlar vad lång tid det tar att loota nu. Åh. Hey, I need a cleric here. Jonte, vänta. Han har så mycket små tingles alltså. This way also. Jag vet varför bra, han gjorde det. Det är för folk som spelar bara rap-form inte ska gå och plocka upp så här folks grejer så snabbt.